superblodmånen. Wow, det syns rätt bra. Jag ska bara justera. Där har vi superblodmåne. Än så länge, den börjar bli lite röd. Orange nästan. Wow. Att det syns så bra, det är värsta detaljerna på den här kameran, otroligt. Halv 6 är klockan. Det syns väldigt bra. Och den verkar röra sig också, den här månen.